Moderator för det här passet, det är energi i en egen person, Mattias Goldman. Välkommen. Du toppar alltid hållbarhetslistorna och är mycket stark lobbyist. Jag lämnar med varm hand över moderatorskapet till dig och ditt dream team i panelen. Tack så mycket för det, Björn. Tack alla ni som hittade hit denna underbara Almedalsdag. Det här är ett av de svåraste moderatorsuppdragen som jag har haft. Av det enkla skälet att jag har pratat vätgas jättelänge. Som någonting som så småningom kanske kan hända. Och nu måste jag ställa om hela retoriken för att nu händer det på riktigt. Nu är det åka av som är liksom Tesla-fart minst på omställningen. Vi har nu ungefär 4 publika och 3 affärsmässiga vätgastankställen i Sverige beroende på hur man räknar. Det ska vara minst 60 2025 om bara 2 år. Sen ska det vara minst 85 för att klara A4-direktivet. Så att vi har en enorm omställning som nu skjuter fart. Allt det där med att det så småningom kanske händer, det är över nu. Allt det där med att det alltid finns någon i publiken som räcker upp handen vad man än pratar om och säger och vätgasen då. Det är över nu därför att nu är vätgasen central. Nu är det hela omställningen kretsar kring. Nu är det där man möts i transportsektorns omställning och industrisektorns omställning. När man alltid säger upp ur stuprören så personifieras det av vätgasomställningen. Så tillsammans får vi hjälpas åt så att vi inte fastnar i det där att det kanske är något som händer någon gång. Utan att det är det som precis händer as we speak. Och då har vi en lysande panel som ska hjälpa oss att konkretisera hur det händer, hur vi får till styrmedel på rätt sätt och hur vi alla kan vara en del av vätgasrevolutionen på transportsidan. Jag bjuder upp dem en efter en och ber vår illustra publik att komma ihåg en sak som forskningen berättar. Alla vet ju att man blir glad av att få en applåd när man kommer upp på scen. Men det forskaren också berättar att man faktiskt också blir glad av att applådera. Man mår bättre då. Så när var och en kommer upp så ger vi dem allihop en applåd en efter en. Och då är det först Mikael Antonsson, Sales and Business Development Manager på Everfuel. Och innan de andra kommer upp så tar vi Everfuel med en mening. Everfuel jobbar i hela värdekedjan runt vätgas och ska göra en konkurrenskraft mot fossila. Underbart, det var ju precis en mening. Och då fortsätter vi med de varma applådhänderna för Christer Wikner som är president och CNO Metacon. Jag sa Metacon, men det är Metacon kanske. Det är valfritt kan man säga. Vad är det då? Kommer ju från methane conversion, alltså vi omvandlar metan biogas till vätgas. Just det. Men mycket annat också. Spännande, det kommer vi höra mycket om. Jonas Åkerman, Country Manager, Norwegian Hydrogen. De två orden kan vi bara för sig, Norwegian och Hydrogen. Det var ju lätt, men vilka är ni? Vi är ett norskt bolag. Vi jobbar också i hela värdekedjan från produktion via distribution och så hittar vi naturligtvis ett gäng slutkunder inom transport, industri, sjöfart och så vidare. Och sist, men det kommer ni att se, inte minst Senior Partner och Product Owner Gotland Tech Development, Gotlandsbolaget, Christer Bruselius. Gotlandsbolaget vet vi, men Gotland Tech Development? Det är vi som ska säkerställa att det kommer att komma lite vattenånga i skorstenarna istället för de avgaser som kommer idag mellan Nynäs och Visby. Underbart. Och jag tror att det här möjligen faktiskt är så här vatten som kommer ur avgasrören ska smaka. Mm. Kan det vara. Hörrni, vi börjar med den helt övergripande frågan förstås. Vätgasen i transportsektorn. Låt oss rama in det hela gänget. Vilken roll ser du för vätgasen i transportsektorn? Det finns ingen silver bullet för att ersätta det fossila. Det är många olika lösningar. Och just vätgasen kan göra jobbet på det som är det svåraste, de tunga transporterna. Och det finns här och nu. Det inledde förut. Det här är ingen omfråga. Det är bara när sker det här nu, att det kommer ske nu. Och det är full fart på allting. Stationer byggs, tillverkarna fordon håller på att ta fram fordonen. Så snart så går det att göra det här, att få vatten ur avgasröret. Vadå snart? Det har jag gjort flera gånger. Förlåt? Det har jag gjort flera gånger redan. Ja. Men utifrån den där skalan, storskaliga. Vi måste gå från det här att det är pilot och småskaligt till att bli storskaligt. Det är det som sker nu. Exakt. Christer?
Det finns en silver bullet för att ersätta det fossila och den heter vätgas. Jag är helt övertygad om att vätgasen har möjlighet att ersätta det fossila på mycket bred front över hela världen. Och anledningen är egentligen att vätgasen möjliggör att vi kan behålla alla våra historiska beteenden. Vi kan tanka lika snabbt, vi kan köra lika långt eller längre. Vi har inga problem på vintern och vi gör det helt klimatneutralt. Det är den perfekta lösningen och därför så tror jag att det är en silver bullet för transportsektorn. Du är inne på något viktigt där som vi ska fördjupa sen, därför att många av oss tycker att jag är förändringsbenägen. Nej, det är vi inte. Ju mindre vi behöver förändra vårt beteende, desto lättare att klara klimat- och teknikskiftet. Nej, men absolut, vätgas. Absolut någonting för både korta och långa transporter, men framförallt kanske inom de tyngre och mera långväga transporterna. Ja. Och där ser vi det kanske mer som en brygga från el och elektrifieringen och för de som vill åka lite mera långväga. Det är där vi ser liksom länken. Men vi ska heller inte glömma bort det, de transporterna som sker kanske på sjöfartssidan, Christer, men också tåg och flyg. Varför inte? Lite längre fram. Och Gotland. Ja, Gotland måste ju säga det som är absolut viktigaste, tror jag, för att bryta igenom och skapa vätgasekonomin. Det är att för första gången kommer vi att kunna lagra el storskaligt. Vi kommer att kunna bygga ut storskaliga vindkraftverk. Och anledningen till att vi kan bygga ut det är för att vi kommer att kunna använda elen 24/7. Vi kommer, varje gång det blåser, kommer vi kunna producera vätgas när vi inte längre kan trycka in den på nätet. Och det här är det som revolutionerar den här omställningen. Och det är det som gör att vi alla kommer att kunna börja köra på vätgas. Vad häftigt. Och när vi stod här så såg många av oss på skärmarna bakom här ett helt ordmoln av olika nyttor som vätgasen ger oss. Att det är ett smart sätt att lagra energi, vad du är inne på. Att det, här har vi dem allihop. Och hur optimerar vi så att de här olika blir så stora som möjligt och så att de hakar in bäst möjligt i varandra? Hur ska vi göra? Jag tror att det viktiga nu är att vi börjar se möjligheterna i de här olika både sektor- och teknikkopplingarna. Det finns helt fantastiska möjligheter att de här tekniklösningarna korsbefruktar varann. Och när vi börjar se det, vi ser elektrolysörer, ja, de producerar vätgas men också värme. Det kan matas in i där det finns kraftvärmesystem. Vi ser de producerar syrgas. Det behövs i biogasbäddar och annat. Va? Eller, så att vi ser otroligt mycket korsbefruktningar här. Det är egentligen mycket kunskaper kring det här nu. Vi har börjat. Vi förstår det övergripande. Vi måste in djupare i kunskapsdimensionen. Både på hos oss men framförallt i politisk och myndighetsnivå tror jag. Och det är partnerskap det handlar om och vi jobbar väldigt intensivt till exempel med Karlstads Energi, med Trelleborg Energi. Vi kan inte göra det ensamma, vi måste göra det med alla aktörer som är med i det här. Allt från logistikköpare, tillverkare av fordon, politiker. Alla måste samarbeta och det är då det händer på riktigt. Och det där är jag spänd på att gräva djupare i, för att om man hade fått en tia varje gång någon på Almedalen säger att vi ska samarbeta mer så hade man ju varit rik nu. Och då vill jag att man liksom naglar fast hur ska det här samarbetet se ut och hur många kan vi utesluta och så funkar det. Ja, men det är att sätta tydliga mål och verkligen jobba mot det. Och det är så vi gör. Och då handlar det om att ha bra partners som har samma målbild från början. Så att det inte avviker sig under resans gång. Just det. Och du nämnde konkret Karlstad Energi. Låt oss bara kort förstå. Hur funkar ett sådant samarbete? Ja, men Karlstad Energi har ju förutsättningar. De kan den lokala marknaden. De har tillgång till el. De känner kunder. Och de har ett intresse. Och kan man hitta då samband där, då går det framåt hela tiden. Och det här också kunnat vara beskrivning av ganska många andra energibolag. Det var därför vi fångade in den kort. Ja. Jo, framförallt är det viktigt att göra såna här bilder på allt som är fantastiskt med vätgas och andra så att säga, förnybara energikällor. Det finns det ju en uppsjö av. Men framförallt måste vi måste ju släppa PowerPoint-läget någon gång. Vi måste bygga grejer på riktigt för att vi ska liksom få den här nyttan som vi pratar om hela tiden. Ja. Det är väl kanske det jag tror mest på. Ja, du utan fallskärm. Ja. Jag flyger planet. Ja. Du hoppar. Yes. Vårt fall så gäller det när vi tittar på att bygga nya fartyg så gäller det att ta en lagom portion av ny teknik, lagom portion av samarbete när det gäller nya tekniken men ändå stå på en stabil grund med väl beprövad teknik som vi vet fungerar. Bygga fartyg av den storlek som vi har och som vi ska göra, det kan vi, det har vi gjort många gånger. Det som är nytt här är att vi väljer ett nytt bränslesystem och där måste man samarbeta runt den punkten. Man måste hitta
hitta spetskompetensen som kan göra ett bränslesystem där man då kan köra inte bara på vätgas, men att man också kan köra på naturgas, biogas, flytande bränsle. Och den lösningen är för vårt fall är att vi kommer att köra på gasturbiner i combined cycle, och det här gör att vi då kan hitta ett bra sätt att ta oss in i den nya tekniken och den nya ekonomin med väldigt många beprövade komponenter. För din namn, Christer, här var inne på att det finns ett värde i att man inte har allt för många stora omställningar på en gång. Är det helt det ni rätt. Söker? Ja. Helt rätt. Och när ni klurar på detta och har bestämt er för vätgas som en del av vägarna framåt. Ni har ju jättestora, snygga bilder på era nya fartyg som ska komma 2030, 2031. Varför vätgas? Därför att vätgas i vårt fall, vi har en linje som inte är för lång. Den är inte så kort så att den går att elektrifiera. Den kräver så mycket energi på den här resan som vi vill. För vi vill inte flytta Gotland längre bort från fastlandet. Vi vill att Gotland ska ligga kvar. Vi vill kunna köra på 3 timmar. Vi vill kunna göra omställningen utan att dra ner på kvaliteten. Och då är vätgasen, den innehåller så mycket energi så det gör att vi kan köra på den och bibehålla den hastighet vi har idag. Här börjar vi bli underbart konkreta, tycker jag. Alltså, vätgasen funkar inte korta sträckor, du har du valt el. Ska du tvärs över Atlanten, då kanske vätgasen tar väldigt mycket plats på ditt fartyg. Då får du köpa e-metanol. Exakt. Så man måste ha flytande bränsle med det. Vi har trycksatt bränsle. Vi vill inte gå ett steg till och göra flytande. Det kostar energi att gå ett steg till. Ja, förra seminariet nämnde det. Ja. Så vi har en ingång här med långa sjöfartstransporter. Vi hörde här också tidigare att kanske godset är den viktigaste delen. Var har vi framförallt i transportsektorn nyttan av vätgas, tänker vi andra? Även som jag sa inledningsvis så är det kanske de mer långväga transporterna där elektrifieringen kanske inte riktigt har nått, utan det är väl där som vi ser. Och sen som Christer är inne på, har man väldigt stora energibehov och har lagomma sträckor så är det, då gör ju vätgasen helt, alltså den fyller ju en lucka så att säga mellan el kanske då och det som man använder idag fossilt. Så att där har vi en del på paletten där vätgasen kommer att bli en pusselbit. Det är ju inte liksom antingen eller här, utan det är ju flera olika energikällor nu, inte allting från bara olika fraktioner av olja. Och ingen ska förstås stoppa den som är sugen på en vätgasbil, men börjar vi se en samsyn här var det gör störst nytta och har tydligast roll? Jag tror att vi kommer ha en naturlig evolution av det här, och det kommer att vara behovsdrivet som mycket annat i samhället. Vi ser nu transportsektorn, såklart tunga transporter, det blir väldigt naturligt att titta på vätgas, för att det andra blir inte riktigt en trovärdig lösning. Varför? Ja, därför att man har inte den liksom kommersiella förutsättningen i sin verksamhet att ladda så pass länge som man behöver, att bära så pass mycket vikt som man behöver och att ställa om sin affärsmodell på det sätt som en batterilösning kräver. Sen är det, jag kör batteribil själv idag, jag är den första att säga att det är en fantastisk lösning för mig i min mikromiljö. Men det kommer bara vara, tror jag, en liten del av den perfekta lösningen för världen och för våra företag och för människor. Mm. Men väldigt viktig. Så vi ska kroka arm i batterivärlden ordentligt och fasa ut det fossila. Men personligen ser jag att vätgasen har otroligt mycket större möjlighet att vi bibehåller våra beteenden, vår affärsmodell i företag och oss, mig som konsument också. Köra runt på semester och tanka snabbt och köra långt och så. Det vill jag fortsätta med. Just det. Och den här armkroken med andra delar av elektromobilitet, hur ser den bäst ut? Jag tror att för det första så slutar vi att hålla oss fast i de här siloserna och prata illa om varandra och argumentera med dumma argument mot bra lösningar mellan varandra. Det är det viktigaste. Sen så tror jag också att det är en väldigt stor utbildningsfråga. Vi måste gemensamt, kollektivt i branschen utbilda våra politiker om sakomständigheter, om fakta i det här, då kan vi få ett helt system som börjar dra i samma riktning. Mm. Jag pratar med brukarna, pratar med ett åkeri, så för dem är det väldigt uppenbart att det inte finns en enda lösning. De måste ha flera olika lösningar baserat på den affärsmodell de har idag och hur de kan ha en TCO, Total Cost of Ownership, som är hållbar ekonomiskt också för dem. Mm. Någon måste ju också betala det här, så man skapar förutsättningar för den här övergången bort från det fossila. Och då, ja men det tar vi fasta på direkt, därför att jag vill ha en kalkyl som håller ihop, annars orkar inte jag argumentera för varan. Och när man tittar på elbilen,
den laddbara elbilen så är bilen dyr men drivmedlet billigt. Tittar man på vätgasbilen så är fordonet dyrt och energibäraren också dyr. Hur får vi upp kalkylen? Ja, men det är att skala upp det här på riktigt. Men vi måste också någonstans börja ta betalt det som är felaktigt. Fossila måste börja betala och göra då det fossilfria då mer konkurrenskraftigt. Det är det enda sättet. Och det är vi som får betala det, antingen via skattepengen eller via konsumtionen. Mm. Men vi måste göra det. Hur får ni ihop kalkylen på båtarna? Ja, det är ännu värre för er, tänker jag. Du nämner betala. Det kommer inom EU ett handelssystem för utsläppsrätter som också kommer att gälla sjöfarten i olika tidsintervall, så kommer det igång. Och det där tror jag är en viktig pusselbit, att det också kommer att kosta att fortsätta köra fossilt. Och sen har man ju varit lite fiffiga i EU. Man har ju gjort en knapp där som man kan vrida på. Man kan liksom strypa lite så här. Se hur mycket de tål nu. Och så skruvar man lite till och så blir det lite dyrare igen att köra fossilt. Ja. Och det där gör att man då kan på ett fungerande sätt flytta över kostnader som man också kan använda för att skapa ny teknik. Det kommer ju att skapas väldigt mycket pengar. Jag tror att det kommer att skapas pengar i ETS-systemet som kanske till och med kommer i närheten av Bidens IRA-paket. Att det kommer att finnas så mycket pengar som man kan använda till omställningen och då ge någon form av kickstart på olika grejer. Men den här kombinationen att man har rätt verktyg för att styra utvecklingen, så kan man inte låta bli att säga att elbilarna var väldigt duktiga på att snabbt få fram hela laddinfrastrukturen. Och det var tipping pointen på elbilar, att man fick fram laddinfrastrukturen. Låt oss prata lite om det, för att genom åren har jag, när vi nu är sluten församling, bara vi som är här, genom åren har jag gång på gång visade sig i efterhand haft fel om hur många vätgasmackar vi skulle ha. Jag blev berättat att snart är det 20 och så var det bara 3. Och sen så var det faktiskt inte ens 3 för en var avstängd och startades aldrig upp igen. Och så där. Alltså gång på gång har vi som stått och sagt att nu kommer det mycket vätgasmackar haft fel. Varför är vi trovärdiga nu? För att vi nu ser vi tagarna, de som ska köpa vätgasen, mycket mer tydligt. Och det gör att man kan hitta motivation till att göra investeringarna. För att investerarna vill också känna en avkastning. Ja. Och nu ser vi att fordonen är på gång. Testerna pågår på fullt. Så de storskaliga brukarna av det här kommer komma snart, inklusive det maritima. 60 mackar 2025. Kan vi ta gift på det? Ja, det tror jag faktiskt att vi kan. Kanske inte att alla är driftsatta, men att de projekten håller på att byggas på allvar, det är jag övertygad om. Och jag tror faktiskt att sen kommer en våg efter det, va? För att det här kommer att bli en kaskadeffekt. När vi har fått fram den första basen av möjliga tankstationer, ja, då kommer det andra att följa mycket, mycket snabbare. Men det är just det här som är nyckeln för att få igång det hela. Har vi knäckt hönan och ägget? Knäckt lite dåligt, hönan och ägget. Knäckt äggen. Har vi kommit förbi hönan och ägget? Nu kommer vätgasmackarna och sen fordonen. Ja, men i viss mån så har vi väl gjort det. Det finns mackar och det finns faktiskt applikationer och användare som kan använda det här. Så att någonstans så finns det ju både ägg och hönor om man vill. Sen kan man ju så att säga kabla upp där och se till att det värps mera ägg och att vi liksom får ut ännu mer naturligtvis större. Och då kanske är 60, 20, 25, jag vet inte. Det ansöks ju till höger och vänster om medel just nu. Det kanske inte står 60 mackar klara om 2 år, men det är säkert 60 mackar som byggs åtminstone. Och för oss som glömt och nu är vi sugna på att etablera en vätgasmack, var är det man får de här pengarna? Ja, men det finns ju flera ställen att söka pengar på, naturligtvis. Ja, alltså Klimatklivet, Energimyndigheten, EU, finns säkert kanske andra också. Men det är ju absolut en förutsättning att få en knuff för att kunna gå före marknaden lite grann, att få de här bidragen. Och fordonen då? Vi har 2 här ute som är så här laddbara elbilar. Nere i Mobility Swedens tält är det 20 laddbara bilar, tror jag. 0 vätgasbilar. Ja. När kommer de? Var är de? Ja, men de är på gång. Alltså, okay. Det ser vi hos alla. Världens 4 största fordonstillverkare har fantastiska program som är under utveckling. Och det är ju självklart så, det vet ju alla, att stor fordonstillverkare kan inte gå ut och marknadsföra någonting som man inte kan sälja. Ja. Man har långa avancerade utvecklings- och kvalitetssäkringsprojekt. De måste bli klara innan man ens vågar gå ut och säga någonting om något nytt. Fram till dess så säljer man ju såklart det man har. Men vi ser ju vad som finns i pipen. Toyota, Hyundai, Renault, BMW. Det är så många stora som har riktigt, riktigt långt gångna fordonsprogram nu. För att inte tala om alla lastbilstillverkare. På tunga sidan Volvo, Daimler, Volvo, ja. Mercedes. Ja. Ja, du kan redan idag beställa en Hyundai.
faktiskt. Ja. Det finns en som tar 44 ton på så sätt. Masefrakt har beställt 2 bilar. Det är ett åkeri. 44 ton, det är en riktigt rejäl last. Ja, men helst lite högre, för då får du också ännu mer miljönytta. Ännu mera. Ja. Men det kommer komma. Masefrakt, som är ett åkeri i Borlänge, en åkeriförening. De kommer få 2 fordon här i Q1 nästa år, till exempel. Så nu börjar det hända. Och som du sa, det är ett antal som kommer ta fram fordon. En annan sak, det är ett australiensiskt företag som heter H2X som planerar på att bygga upp en fabrik i Göteborg som ska kunna producera 35 000 skåpbilar. Så det händer mycket. 35 000 om året? Ja. Det är ju rätt många. Ja. Och Christer, du har fått stå lite tyst där på flanken, därför att du är i ett annat läge. Du liksom väntar inte på att fordonen möjligen finns, utan du beställer dem och ritar dem. Ja, det är en sanning med modifikation också, för att det vi behöver inom, här pratar vi liksom möjligheter till att tanka på vägarna. Vi behöver regler, vi behöver systemprocesser för att hantera hamnarna. Hur ska hamnarna bygga ut möjligheterna för att tanka fossilfritt, för att fylla fartygen med vätgas? Det behövs en samordning när det gäller detta, och det behövs att vi får upp möjligheten att investera i hamnarna på ett klokt sätt. Jag tror att det är många som vill ge sig på det här. Jag tror att det är många, det är inte pengar som fattas, utan det är samarbete och det är ett regelverk för hur man ska styra det här. Jonas och Mikael. Yes, med erfarenhet från tidigare att bygga upp LNG-infrastruktur, framförallt i hamnar och det, så är det ganska tungrot, och när det blir väldigt mycket one-off-karaktär på det. Vi är jätteglada nu att Energigas Sverige har fått fram de här tankstationsanvisningarna. Det är ju liksom kokböckernas kokbok i den här branschen. Så att det är superviktigt och någonting som kommer att, så att säga, underlätta enormt mycket på shipping och i hamnsidan naturligtvis. Och hjälp oss förstå, en tankstationsanvisning, det är för att ni ska kunna göra ungefär samma sak i Visby, i Trelleborg, i Sassnitz. Ja, men att man gör liknande bedömningar, att man har liksom en receptsamling som gör att man hamnar liksom 99% rätt. Sen finns det alltid, så att säga, möjligen vita luckor i det här också då. Men ja, man kommer ju in liksom på ett helt annat sätt när man attackerar en sån här installation. Mikael. Vi får inte glömma bort att vi måste jobba med hela värdekedjan, även produktion och distributionen. Mm. För att bara bygga stationerna och ha lastbilar där utan att vi har vätgasen, den gröna vätgasen, då blir det här, då faller det. Så att vi måste också få igång produktionen, och det tar år att göra det här. Alltså, vi måste göra det nu på så sätt. Och 20 megawatt effekt i en elektrolysör, det motsvarar ungefär 130 lastbilar. Så det är många megawatt produktion av vätgas måste fram här också. Hur mycket behöver du och hur ska du få det? 20 000 ton behöver jag om jag kör hela systemet på vätgas. Det är ungefär 1 terawattimme om året som vi behöver i el för att tillverka den vätgasen när hela trafiken är omställd. Mm. Ja. Vi ser ju framför oss att man måste ta det här stegvis. Man kliver det här, tar det i olika nivåer. Vi har ju en turlista där vi kör väldigt mycket fler turer under sommaren. Förbrukningen går upp radikalt. Alla förstår att man kan inte ha elektrolysörer som går på högvarv bara under 3 månader om året. Man måste hitta partners. Man måste börja kanske med baslasten. Man kör kanske på 30% av behovet under hela året, och så fyller man på med naturgas och biogas, och så tar man det här stegvis upp till en 100% nivå för hela systemet. Och det där är ju spännande, för att nu berättar du att vi liksom inte bara, det är inte bara mysigt att komma upp i stuprören, utan vi måste det för att hitta en jämn förbrukning under hela året och använda hela kapaciteten. Vilka ligger nära till hands för dig och hitta som medanvändare av vätgasen? Det gäller ju att hitta andra som vill förbruka. Det kanske kan vara att man hittar någon inom något oljebolag som vill tillverka flygbränsle utav vätgas. Den som tillverkar vätgas säger okej, jag kan sälja en baslast till Gotlandsbolaget här, och sen kan jag sälja till ett oljebolaget X som ska göra flygbränsle baserat med vätgas som bas. Det kan vara någon som vill göra konstgödsel. Det finns en rad möjligheter, och det är samma sak där. Kan man börja med någon stor baslast, så kan man sen bygga på och bygga vidare, och man hittar under tiden nya kunder som är beredda att gå in, och man ser att det här funkar, det kommer ju vätgas, det här går ju nu, pang, kommer ju nästa investering. Vad har vi mer för tankar runt det virtuella bordet kring vilka som ska samvariera så att vi maximerar nyttan av omställningen?
Nej, men alltså, man vill ju alltid hitta avsättning inom flera områden naturligtvis, det är inte bara transportsidan. Det görs ju ansträngningar som sagt, det är mera småskaligt relativt vad kanske Christer har för behov inledningsvis. Men det är också syftet där är att lära sig om den här relativt nya tekniken då i Sverige. Så att där gäller det att hitta små producenter, små industrier som kan ha behov av vätgas. Och sen naturligtvis då växla upp, skala upp det här allt eftersom. Det är från det stora till det lilla såklart, från användare till stora. Och även andra branscher som vi kanske inte tänker här spontant på. Jag tror det som Christer säger är helt essentiellt. Om vi ska lyckas med en omställning på riktigt, om vi ska ta den på allvar, då måste vi ha en transition plan som inte är så digital. Vi kan liksom inte gå från 150 år av fossilberoende där vi alla har varit med i det. Vi är alla delaktiga i det. Till att nästa dag var 100% gröna. Det blir väldigt svårt. Så att om vi inte har en transition plan som är trovärdig under en period, men väldigt, väldigt målinriktad, då kommer vi att misslyckas. Så jag tror att här finns också sådana parter som tittar på offshore-industrin eller oljeindustrin, så gasindustrin. Vad ska de göra? Oljan tar ju slut, gasen tar ju slut. De måste också börja ställa om. Och de har börjat, det går lite trögt, men de kan också vara part i det här. Alla vi behövs för att den här världen ska kunna nå en bättre situation längre fram. Jag tror vi måste sitta väldigt högt för att vi får inte hamna i den här situationen som till exempel biogasen var 2010 när alla ville ha en biogasbil, men det fanns inte mackar, det fanns inte biogas. Vi måste få bort dem liksom, så att vi från början gör det här rätt och förstå vad EU vill fullt ut och använda de förutsättningarna och medlen där. Och just vad EU vill är ju väldigt spännande, för nu har vi fått AFI, Alternative Fuel Infrastructure Regulation, så väl läget för, som berättar att vi med att det ska byggas upp vätgas längs våra vägar med fokus på TNT-vägarna, alltså de mest centrala, och sen ska det byggas ut. Men det finns ju också ett rätt stort utrymme ändå att själv bestämma var man börjar som medlemsland. Man skulle till exempel kunna säga att vi utgår från hamnarna, bara för att ta ett exempel. Hur gör vi när vi implementerar detta i grunden vätgasgrundande initiativ? Ja, men jag tror det som är speciellt nu, tillbaka till din fråga också, vad är skillnaden nu mot för 5 år sedan, 10 år sedan? Så? Det är ju, på transportsidan så har man ju börjat förstå nu att vi måste ta ansvar för produktionen till tankning. Så nu är det ofta integrerad produktion man pratar om, så att säga, inte att den ska flakas in eller så. Sen har vi ju hela basindustrin kommer in, det är samma gröna vätgas som vi pratar om, som en stor drivkraft från ett helt annat håll. Så att jag tror att det är helt andra förutsättningar nu. Det driver också hela leverantörskedjan i samma riktning. Skalar upp kapacitet, får ner priser och så. Så att det är flera olika sektorer nu som driver mot samma mål. Det har vi inte haft förut på samma sätt. Nej, men frågan var man börjar någonstans. Ja, antingen börjar man någonstans där man själv tror på att här finns det en stor potential naturligtvis. Eller så börjar man på det stället där man blir så att säga uppvaktad. Just det. Så det är ju de två liksom entiteterna som jag ser det. Och det finns ju båda de lägena åtminstone som vi jobbar med. Mm. Och när man börjar i lägen som man själv tror på, vad tror du på då? Ja, vi tror ju att hitta de här gemensamma noderna där man har många, alltså kanske både industrier där du har en stor genomströmning av transporter både på sjösidan och på landsidan. Det är ju klassiska noder där det så att säga, där varor byter ägare, där varor byter transportslag så att säga. Där är bra noder att vara. Det låter som en hamn ungefär. Ja, AFIR nämner ju även hamnar, även om det är väldigt mycket bil och det är väldigt mycket landsväg i AFIR och det ska byggas mackar och grejer. Men man tar upp både LNG, man tar upp laddström i hamnar, men man tar också upp en väldigt spännande sak långt bak där det står om att man ska skapa handlingsplaner för hur man ska hantera hamn, för att man ska göra tillgängligt i hamnarna. Till exempel nya e-bränslen, vätgas och så vidare. Och just det där att skapa förutsägbara regelverk för så att man kan, man vet att gör jag så här så blir det godkänt. Och att man blir behandlad på samma sätt i Trelleborg som man blir i Visby och som uppe i Luleå. Så att det här blir förutsägbart för de investeringar som ska till i hamnarna. Och en del av den förutsägbarheten kanske för dig och för Gotlandstrafiken som vi alla njuter av finns i att ni delvis är upphandlade transporter. 2027 är det dags för nästa avtal om jag minns rätt. Bör man då spesa hur era båtar ska framföras? Det är ju Trafikverkets uppgift och det är ju en fråga för Trafikverket hur de ska genomföra sina upphandlingar. Historiskt sett så har man varit kloka från Trafikverket. Man har handlat upp
ihop en slutprodukt. Man har inte detaljstyrt hur fartygen ska se ut, utan man har satt olika skallkrav. Och man har gett olika miljöpoäng. Ju miljövänligare man är, så får man reducera sin anbudssumma. Jag tror att det är en ganska bra modell. Sen har man en rad andra olika skallkrav med priser för gotlänningar och frakt och gods och så vidare. Men jag tror att man ska hålla i det på det sättet att man spesar vad man vill uppnå. Och här har klimatnytta ju, till exempel. Klimatnytta. Ja. Och sen är det bara frågan hur man gör mekanismerna för att den som lämnar den bästa klimatnyttan också får det lägsta bästa avtalet. Ni på Norwegian Hydrogen, ni fokuserar ju ganska mycket på sjöfartens omställning bland annat. Är han unik, eller är det många inom sjöfarten som nu är på väg åt vätgashållet? Både ja och nej. Christer och Gotlandsbolaget är ju absolut föregångare ur det mera storskaliga. Sen ser vi ju då mera, alltså typiskt i den här utvecklingen, man börjar kanske mindre skala och då vänder man sig kanske mer åt passagerarvägfärger. Norge har ju varit föregångare, där får man väl säga. Men det är som sagt i lite mindre skala. Så att i den storskaliga så tror jag Christer och hans kollegor är ledande, så att säga, volymsmässigt. Häftigt och härligt för oss som tar båten tillbaka, så att tänka att vi är en del av en ledande omställning här. Ni på Metacon, ni har ju en del av svaret när vi hela tiden säger att den här vätgasen måste vara grön förstås. Och ni gör vätgas av biogas. Då kan man undra, vad är mervärdet av det? Varför inte använda biogasen direkt, som ju till exempel Destination Gotland redan gör? Ja, det är ju en fantastisk lösning som den är idag, såklart. Den möjligheten har vi ju skapat genom att vi har fokuserat på det fossilfria under en tid. Men vi tror att vi kan förfina biogasen ytterligare till vätgas. Och därigenom ta ett liksom steg in i framtiden och hjälpa hela biogaskollektivet att komma in i elektrifiering och i vätgassamhället. Det är en jättestor möjlighet. Och ja, man kan ha olika syn på det här, men jag tror vi måste tänka fossilfritt. Alltså, för att vårt problem är att vi plockar upp kol från underjorden och sprutar in det i den här tunna atmosfären. Och därigenom blir ju inte koldioxid från så att säga, cykliska processer blir inte vårt stora problem. Vårt stora problem är fossilt kol. Mm. Så det är nog vårt sätt att hantera det. Sen kan man fånga upp kolen om man absolut vill det, så att säga, också. Men det och en senare steg. En sak som vi ofta hör och som jag vill stämma av med på Everfuel är att vi kan ju producera vätgas när vi har el i överflöd. När vi har jättelåga elpriser, när vindkraftverken snurrar för fullt. Är det en rimlig affärsidé att fokusera på de där korta pikarna? Det kommer inte räcka, för vi har ju kunder som vill ha kontinuerligt vätgas hela tiden. Så vi måste hitta nya prismodeller där vi kan ha då PPA-kontrakt och sådana saker som en typ av korg för att skapa förutsättningar att hitta det här konkurrenskraftiga priser på vätgasen. Så det räcker inte bara att göra då. Vi behöver göra även vid andra tillfällen. Just det. Och hur ser affärsmodellen ut då? Förlåt? Hur ser affärsmodellen ut då? Ja, det återstår sig lite, men det är PPA. Det är alltså att köpa upp el i långa kontrakt, vara nära vindkraftsutvecklingen på så sätt och vara direktkopplad där. Så det är många olika saker som måste sammanfalla där. En sak jag lärt mig genom åren av att följa politiken nära är att övriga politiker kommer och går, men Rickard Nordin består. Och Rickard Nordin sitter här på första raden och representerar Sveriges samlade politiska grädda. Och då tänker jag, att vad behöver vi för besked från politiken om vi så laget runt? Och sen ska jag be Rickard om vad han behöver från er. Så är ni för taskiga, är han taskig tillbaks? Jag kan börja då med att AFIR, som du tog upp förut här, det är ju en minimirekommendation. Det betyder inte att vi ska bara sikta på den. Vi måste sikta betydligt högre än så ju. För att vi vill ju inte att vi ska bygga en enda vätgasstation i Stockholm. Vi behöver säkert 10 stycken för att hitta redundans och trygghet. Det måste funka helt enkelt. Och sen skapa ett bonus-malus-system där vi tar pengar från det fossila och ger till det fossilfria. Underbart. Ja, men jag tror att den största frågan skulle handla om just det här med tillståndsprocesser. Kan vi accelerera det här med tillståndsprocesser? Självklart måste de här prövningarna finnas, men kan vi hitta aktivt sätt, och hur skulle det i sådana fall kunna gå till? Det frågar man sig, så att säga, för att lösa upp det här och accelerera de här processerna. Det skulle betyda otroligt mycket. Yes. Haka på tillståndssidan lite grann. Ska man ta igen 100-150 år användning av olja, som sagt, då vill man bli nedsläppt med fallskärm på långt fram, så att säga. Då. Så att, det som gör att vi liksom accelererar tillståndsprocesserna, kommer igång snabbt och även stimulerar, så att säga, applikationsutveckling, produktion och distributionsledet. Tack, Kristi.
Ja, nu har ju de liksom alla tre tagit min fråga här, så att, men jag kan inte låta bli det. Man har ju börjat godkänna storskalig vindkraftverk till havs. Det är nyckeln till att spida upp den här omställningen som vi är på väg in i. Det går att bygga kärnkraft, ja, men det kommer att ta tid. Här och nu så kan vi accelerera genom att bygga ut storskalig vindkraft till havs. Och det kommer i sin tur att göra att man kommer att bygga storskalig pipelinesystem för att kunna lagra den här gratis elen som finns mellan när det blåser mycket och när det blåser lite. Så att fram med stämpeln nu, håll i den här nu och så börja stämpla. Rickard sitter på tå, kom upp, kläm in det här, jajamän. Ja. Anta utmaningarna. Ja, men jag tycker det är fantastiskt. Självklart ska vi ju sikta högre än bara liksom lägsta nivån. Det behöver vi göra i Sverige generellt. Om vi bara går på lägsta nivån, då kommer ju andra ligga före oss. Om det är någonting det här landet är byggt på, så är det ju att ligga i framkant. Med innovationer, med industrin som vi sen säljer till resten av världen. Det gäller ju det här också. Så det tycker jag är en självklarhet. Skapa ett bonusmalus. Vi hade ju ett. Det vore ju bra om ni kunde komma tillbaka. Och både på de här personbilarna, men också på de lite tyngre transporterna. Det behöver ju hjälp såklart med investeringarna, för där är de ju dyrare. Så att för mig är det en självklarhet. Det var en sån sak som jag hade liksom min tjuvlista. Om ingen skulle säga det, skulle jag säga det ändå. Tillståndsprocesserna, absolut. Det handlar ju också om att återigen vara konkurrenskraftiga. Och där är det ju 2030-målet är ju jätteviktigt klimatmässigt, för det är ju det som driver hastighet. Och man kan ju göra det här snabbare i andra länder. I andra länder får man ju fram sin havsbaserade vindkraft på mellan 2 och 4 år. Här tar det 10. Det duger ju helt enkelt inte. Och det är superbra att regeringen nu börjar ta några beslut. Förra regeringen tog ett, nu har vi haft 2, men vi behöver ju en helt pärlband av de här besluten. Jag tänker att det finns några sådana saker för att bli lite mer konkret på tillstånden. För det är lätt att man bara säger det. Det är som att säga regelförenkling. Alla håller med. Men jag tänker att vi borde ha en väg in mycket mer. Men sen borde vi också ha en väg ut. Så att när vi väl har skickat in det där ansökan i systemet, då får myndigheterna komma överens. Så att de inte sen överklagar varandra. Vi behöver ha mycket fler enkla processer, fler som bara är anmälningar istället för tillstånd, sådana som är ändringstillstånd istället för hela omprövningar. Det gör att vi lättar trycket på domstolar till exempel. Jag tror att vi behöver hitta mycket mer samverkan och samtycke. Vi pratar mycket om acceptans, men det betyder ju att man egentligen ska tvinga någon att acceptera det här. Vi behöver få fler win-win-situationer där fler känner sig som vinnare. Och då handlar det också om att göra det enklare. Jag tycker det var toppenbra exempel med de här regelboken för tankstationer. Det behöver vi göra proaktivt för många fler saker. När vi nu ska bygga ut väldigt mycket, det handlar ju både om repower utav vindkraft med massa på vätgassidan också. Då vet vi det som samhället redan nu. Tar vi fram regelverken här och nu, så är det på plats. Jag vet ju att många av de som har byggt saker hemma i Göteborg till exempel, de prövar sig ju fram och får själva utfärda grejerna tillsammans med brandskyddsmyndigheter och annat. Det är ju faktiskt ett misslyckande. Det borde ju redan vara klart när tekniken är framme. Så där tror jag också vi har en väg att jobba. Jag tänker att vi fick mycket svar på våra frågor här. Det känns gött. Det är inte säkert att du representerar regeringen just i detta läge, men du representerar politiken på sikt. Jag tror att vi har en ganska bred enighet på många områden i alla fall. När vi pratade bonusmalus så nämndes det också som någonting för energibärarna och bränslena, så inte bara fordonen. Kan man tänka sig bonusmalus på bränslesidan också? Alltså det är ju praktiken det vi tänker oss, åtminstone för våran del, när vi har skattebefrielse på allt som är förnybart eller klimatneutralt. Och så har man ju fossilskatt såklart på det fossila. Så att, ja, du kanske inte får en extra bonus som det är, men att ha en differentiering är för mig självklart. Och det borde ju gälla även inom reduktionsplikter och annat. Mm. Och sen så dessa tillståndsprocesser är ju jättebra att du konkretiserar snäppet mer, för det kommer att ringa i öronen på oss allihop när vi lämnar Almedalen att de måste gå snabbare. Och ibland så pratas det om att det borde vara gräddfil för särskilt viktiga projekt, och då tror jag att varenda en tycker att mitt är särskilt viktigt. Är gräddfilen, är det en framkomlig väg? Nej, men jag tror att det handlar nog snarare om att se till så att de som är de riktigt svåra projekten ska få våran större uppmärksamhet, och de som är enklare, de behöver inte hålla på och processa så himla mycket. För alla projekt i den här omställningen är ju viktiga i sin del. Och det tycker jag är så kul. Det kom lite på slutet här från panelen innan att ja, men vi har ju massa saker som händer i andra sektorer också.
Det tror jag ju är nyckeln för den här utvecklingen. Att när vi vet ju att vätgasen ska in i stålindustrin. Ja, men det är ju en perfekt nod. När vi redan har produktionen på plats, att skala upp den lite till är ju ganska enkelt i jämförelse med att göra någonting från början. Så vi kommer nog se en utveckling organiskt kring vätgasen i transportsektorn. När du bygger utifrån de platser där du redan har saker som du ändå kommer investera i. Vad tänker du med personligen oss emellan om vätgasens roll i transportsektorn? Jag tycker det var ganska tydlig enighet, och där har vi sett en utveckling att det är på de tunga och de svåra transporterna. Det som jag inte nämnde så mycket här var ju tågen. Mm. Vi tänker att alla tåg är elektrifierade, men så är det ju inte i Sverige. Just det. Finns ju fortfarande inlandsbanan. Ja, inlandsbanan. Kinnekullebanan tycker jag är ett fantastiskt exempel, kanske från västsvensk, som ju går också där mellan Göteborg och Mariestad, där vi har faktiskt, vi har ju inte så många vätgasmackar än. Jag har ju besökt alla, det är ju sorgligt att man kan det. Men där har vi två utav dem åtminstone. Så att här finns ju faktiskt en uppbyggd infrastruktur där man har börjat med tänket åtminstone. Rickard, du fick ju väldigt för oss värdefulla frågor och vi fick väldigt värdefulla svar tillbaks. Men passa tillbaks, vad behöver det här gänget leverera? Ja, men den första frågan egentligen är, hur ökar vi då betalningsviljan? Vi hade ju ett antal liksom nyttor som fladdrar förbi på skärmen här ett gång efter annan. Hur ökar vi betalningsviljan för de nyttorna? Och den andra frågan som kanske är den viktigaste är, hur ser vi till att när vi står här nästa år så är vi inte bara medelålders män i den här panelen? Och den... Som moderator så var jag nära att säga nej, men jag kan inte moderera med bara grabbar. Men då lovade de att sett ur ett helhetsperspektiv så var balansen okej. Okay. Och i förra panelen som jag var på så var jag enda killen. Så totalt sett så är det ändå okej, men det ser illa ut. Det ser slarvigt ut tycker jag. Men fråga nummer ett, fråga nummer två tar jag på mig och arrangörens vägnar att lösa. Fråga nummer ett är till för oss alla. Betalningsviljan för alla dessa nyttor, hur ska den hanteras? Nämligen att göra till exempel bränslet då bonusmalus så att det liksom helt enkelt kostar mer att använda fossila. Då kommer självklart alla att se sin TCO, alltså att nej, jag kan köra på grön vätgas istället för att jag har samma konkurrenskraft. Underbart, vi passar vidare. Ja, men jag tror som alltid är utbildningen ett otroligt viktigt instrument i de här sammanhangen. Och man hoppas ju verkligen att den här betalningsviljan inte behöver komma först när de här sakerna eskalerat för oss i samhället, i världen, i klimatet för långt. För då kommer det garanterat att finnas där. Vi måste ju hitta ett sätt där vi är beredda att göra de här sakerna långt, långt innan. Så jag tror liksom utbildning är en sån sak. Jag tror också att ägarskapet av den här frågan, vi kan inte hantera den som att det här är någonting som industrin får lösa, så att säga. Det här är våran planet. Det är den enda planeten vi kan se som det går att leva på. Det är ett politiskt problem och alla politiker representerar ju oss som sitter här, alla familjer. Det är ett politiskt problem också att vara med och finansiera den här omställningen så som jag ser det. Så att jag tror att här finns det många, många samverkansmöjligheter för att möjliggöra det här. Nej, men det har väl sagts flera gånger tidigare också, som sagt, det handlar om att stimulera de här tidiga insatserna som gör att man faktiskt får den här bägaren att tippa över. Och det är de här absolut tidigaste insatserna. Stimulera de som ska använda de här grejerna och sen genom hela produktionsledet. Det tror jag är jätteviktigt. Jag tror att betalningsviljan är stor hos slutkonsumenten. Jag tror att förståelsen är stor bland Sveriges befolkning att man måste göra någonting åt klimatet. Och därmed så måste man också vara beredd att betala mer för biljetter när man då reser med flyg, båt eller vad tåg eller vad man nu reser med. Men man kan inte göra det så att det blir olika valmöjligheter. Man måste från de företagen och de som besätter spelreglerna skapa system där man successivt kan fasa in de fossilfria bränslena och lyfta hela verksamheten. Att ställa saker mot varann funkar inte i det här skedet, för då blir det en plånboksfråga och då väljer man att gå på den billigaste lösningen. Så att man måste skapa förutsättningar för rederier, operatörer av olika slag att successivt ställa om sin verksamhet. Då får du genomslaget. Och det kan vara olika styrmedel, det kan vara ETS, man frigör pengar för investeringar, man gör att det fossila kostar lite mer och sen kan man då sen lyfta den fossilfria inblandningen utav bränsle i sina fartyg, tåg eller bilar eller vad man än kör för något. Rickard, är du nöjd? Nej, men jag har någon kommentar åtminstone, för ja. Det måste kosta med fossilt och vi ska inte skapa valmöjligheter utan det ska ske successivt.
Det systemet hade vi ju, åtminstone på personbilsidan, det heter ju reduktionsplikten. Ja. Och där visade sig uppenbarligen då att det fanns en majoritet som inte tyckte att det var okej. Det var inte okej att det skulle kosta mer med det fossila. Det var ju att använda mer förnybart successivt, inte skapa en valmöjlighet. Det har ju, jag håller med om att det finns en oro bland svenska befolkningen. Men jag är inte säker på att betalningsviljan finns där, för det såg vi i valrörelsen. Och för mig är det sjukt frustrerande. Och jag tror att det handlar mycket om ledarskap och kommunikation och annat. Men det behöver vi nog gemensamt skapa den acceptansen och det samtycket snarare då kanske. För det är jag inte säker på att det finns. Du är inne på flera gånger här på någon slags samtyckeslag för omställningen till förnybart. Och som då gärna får gälla lite längre än någon enstaka mandatperiod. Det är spännande också att se att våra vänner i Finland, när de nu tillsatte en ny regering som i mångt och mycket påminner om den svenska, så sänkte de något ökningstakten i reduktionsplikten, men de sänkte ju inte målen alls på det sätt som tycks ske i Sverige. Vi har inte fått något förslag än. Jag fick det internationella tecknet här att vi får 3-3 på nåderminuter för den enorma expertis vi har här bland oss alla. Om någon känner att jag vill jättegärna ställa en fråga, ge en snabb kommentar med företräde för folk som tillhör något annat kön än oss här på scen. Ja, det var ju... Ja, två killar blev det ändå. Vem börjar där nere? Ligger Norge före oss och vad betyder det i så fall? Den frågan ställer vi till Jonas på Norwegian Hydrogen. Nej, de ligger långt bakom. Nej, skämt åsido. De ligger möjligen före vad det gäller produktionssidan just nu. Norwegian Hydrogen kan jag säga då. Vi bygger just nu en elektrolysör i Hällesylt utanför Ålesund. Vi driver också ett stort utvecklingsprojekt i Ålesund vad det gäller mera storskalig utbyggnad av vätgas. De har ju förvisso då, det har byggts en hel del med vätgasdrivna passagerarfärjor. Så att möjligen på sjöfartssidan så ligger de kanske före. Och kan vi ta häng på detta? Ja, kunskapsmässigt kan vi absolut göra det. Det är ju den här, alltså vi börjar här, vi måste ju liksom lära oss det här. Och då är det väl jättebra att titta på våran granne Norge här, naturligtvis. Det är ju så vi lär oss generellt hela tiden. Jag vill säga tvärtom, vi ligger långt efter. Och det är inte bara Norge, det är även Danmark, Tyskland, Holland. Alla ligger för oss. Jag har ju väldigt mycket danska kollegor då. Det är ett danskt företag då. Och de säger då på engelska, för danska förstår jag inte, att vad tusan håller ni på med Sverige? Ni har ju perfekta förutsättningar, ändå händer ingenting. För Danmark, de bygger sin pipeline nu till Tyskland. De använder vindkraften i kombination med vätgas. Så där händer det på riktigt. Härligt att för en gångs skull kunna hämta inspiration utifrån, lära oss av det och sen köra om. Varsågod. Hej, Kickan heter jag, Gangvide Farmutinär. Jag tänker på det här med småskaligheten i det hela och lantbrukets roll. Mm. Det är ju ändå liksom vi som äger marken och taken och alltihopa det här och många små anläggningar kanske kan bli väldigt stora tillsammans. Underbart. Och vi börjar borta Gotland till Gotland. Måste det vara så storskaligt? Eller kan inte du köpa lite vätgas från Gangvide? Jag tror att man kan, får man ett stort projekt som drar igång så skapar man möjligheter att producera mer. Och man skapar möjligheter för andra lokala verksamheter att hänga på ett lite större projekt. Och det där gör ju att man får en helt annan ekonomi i projektets uppbyggnad. Och så att jag tror absolut att vi kan dra nytta av varann. Och jag vet vilket stort och fint arbete ni gör här lokalt, inte minst när det gäller att skapa en förståelse för hur viktigt det är med att ställa om och den vätgasproduktion som måste komma till för att lösa det här. Så att, ja, vi ska samarbeta. Men hur det ska gå till praktiskt här och nu, det blir mer på principiell tänk. Och där är det spännande att höra andra Christer med Metacon, alltså kopplingen till biogas gör det ju väldigt logiskt att jobba småskaligt också. Ja, och vi jobbar ju både då med biogas och med elektrolys. Så, och jag kan säga den vanligaste frågan som vi får, kundfrågan om man säger, det är ofta från lantbrukare. De säger, vi vill klippa med elleverantören för vi kan ju producera vår egen el. Vi vill klippa med vår dieselleverantör för vi vill inte köra på diesel längre. Den är för dyr och den är inte hållbar. Hur gör vi? Vi ser ju att lösningarna finns. Jag tror att det här är spännande för här finns det utrymme för produktifiering. Jag tror att det finns en paketeringsuppgift här för bolag, oss eller andra, att skapa
produkter helt enkelt som är anpassade just för lantbrukssektorn. Tack. Sista frågan. Nej, okay. Sista frågan. Hej. Hej, Martin Sjödahl heter jag, jobbar på Länsstyrelsen i Kronoberg. Jag tycker ni har pratat om de lågt hängande frukterna. Ni pratar om det här stora vägnätet och ni pratar om hamnarna och stålverken och sånt. Men de flesta transporterna, även de tunga transporterna, går inom regioner. Så att jag tycker det pratas lite, ni pratar lite som att man ska satsa på att bygga bredband på Östermalm. Jag tycker att till exempel de tunga timmertransporterna som går lite huller om buller är en stor utmaning. Och målen för staten här är ju att vi ska vara helt fossilfria. Så vi måste plocka alla äpplena. Hur ser ni på det? Sist, ja, varsågod. Rickard. Ja, men, och där är det ju jätteviktigt att komma ihåg att det olika bränslen kommer ju ha olika nyttor på olika ställen. Där du kör helt huller om buller, men du kanske är något annat som kommer vara det bästa i så, det läget. Och, åtminstone i en utbyggnadsfas. HVO är ju fantastiskt som du kan köra i befintliga motorer. Vi har flytande biogas, vi har liksom vätgasen. På korta sträckor så är elektrifieringen möjlig. Alltså det finns ju otroligt många varianter. Jag tror inte vi ska fastna i och tänka att allt ska lösas utav bara vätgasen. Utan det kommer vara många olika saker. Och då är det inte bara äpplen, eller åtminstone olika äppelsorter kanske. Och där, kära vänner, så fick det bli sista ordet för den här panelen. Men det betyder ju inte att samtalet är över. Snart är det vätgasmingel och vi stannar alla en stund för den fortsatta diskussionen i tältet eller utanför. Och innan vi applåderar panelen så vill jag att Björn hjälper oss att förstå vad vi har lärt oss. Ja, men vi ska börja med att vi också då avsätter en slant till Ingmar Wieselgrens stiftelse utifrån det som hände förra året här. Och det är istället för gåvor till talarna här, så att, och det hoppas jag ni har stor förståelse för. Ja, Anders Lundell, vill du komma fram också? Vi har ju varit tre moderatorer här. Du? Ja, jag och, du. Och Anders. Vi tre. Vad har vi lärt oss av det här? Alltså ordet samverkan har ju upprepats i alla paneler. Fantastiska paneler totalt sett. Alltså tre dream teams som jag kallar det. Om ni tittar också vad de representerar så är det väldigt många olika branscher nu. Och det gör att vi har en bredd på vätgasfrågan som aldrig förr. Och det är därför vi också är nu på en större arena. Det gäller att plocka ner det här. Det gäller att göra vad vi säger. Alla säger att vi måste agera nu. Och det börjar faktiskt imorgon. Vilket samtal är det jag slår imorgon? Oväntat till den som jag inte har i branschen. Det börjar med första samtalet, första steget. Och det måste vi faktiskt ta. Vi kan inte stå och snacka här nästa år och säga att vi borde göra det här. Vi borde samverka. Vi får faktiskt ta och göra det också. Men jag är jättenöjd. Vilken fantastisk dag. Underbart. Ja. Och det är tack vare det här gänget. Det är tack vare er som arrangör. En stor applåd.